Vad hände i drar? Pappa grät i dag. Pappa förra ska tråla. Jo, ska pappa gräta. Och det ena tack och rökning. Ja, och är alltså var du sen till benchen, eller? Ja. Okej, vad huxar du för hämta? Han har blivit tid med fotsel. Okej, är huxar du det samma? Ja. Vad huxar du för hämta Runa? Tu skulle du och fexin. Det är tjejligt, det är gott. Vad nu om jag var kort? Jag var inte vonten. Oj. Då är på tisten kommer. Fick jag han fick bot och så får han att prata.